Hej hej! Idag ska jag ta och smälta ner lite burkar för att få lite mer aluminiumtacker till när jag ska smälta till lite vikter jag ska ha sedan. Det har ju börjat bli lite schysst i luften också, så det är lite skönt att hålla på med saker som ger värme. Jag börjar fylla på med lite tomburkar här och jag har börjat elda på med briketter, vanliga grillbriketter, och så kör jag fläkten på fullt. De första burkarna jag slängde i här nu slängde jag i en kall degel, så att här värms burken upp i samma takt som degen värms upp, och då kokar eventuellt vatten ur burken. När jag sedan slänger på nya burkar så har de legat lite på kolen innan jag lägger på dem. Och det är för att koka ut vatten som är i burkarna, för att det kan vara lite lurigt att få ner vatten i smält aluminium. Och nu har det börjat smälta, så får man trycka lite på det så att det kommer ner i värmen. Och som vanligt så prenumerera gärna på min kanal och tryck på like-knappen, så blir jag himla glad. Jag ser att jag har ett par tusen återkommande tittare som inte prenumererar, så det hade varit trevligt om de tryckte på subscribe. Jag har inte fått upp riktigt full värme ännu. Det brinner mer på framsidan än på baksidan degen, men det kommer snart. Och det har börjat smälta ner så att man kan trycka ner relativt fort. Sedan får man lägga på nya kolbitar allt eftersom. Det blir fort varmt och handskarna jag har är inte riktigt gjorda för att hantera sån här värme. Så att det bränner väldigt fort igenom handskarna. Jag behöver skaffa en tegelsten till. Det här är sån speciell ugnstegel för härdugnar. Och vanlig tegel, det fungerar bara en gång, sen så när det kallnar så spricker det sönder. Nu smälter aluminiumet på bra, så nu kör vi upp farten lite. Nu ska jag smälta ner ett gäng burkar här. Nu har jag smält ner ett 50-tal burkar. Det som brinner, det är färgen på burkarna. Det är
mycket varmare nu, så nu smälter burkarna ner väldigt snabbt. Nu ska jag bara slänga på de burkarna som ligger här, så ska det få ta och värmas på så att jag får en jämn värme på det. Här ser man hur det brinner undan när man pressar ner burken i det smälta aluminiumet. Aluminium smälter ju ungefär 660 grader. Jag skulle gissa på att jag håller runt 800 grader här. Här ser man att nu har det smält, men det är en väldig massa slagg. Dels så smälter man ju inte i en syrefri atmosfär. Och dels så är det väldigt mycket bröte med burkarna, färg och vätska som har stelnat inne i burken och så. Men nu är det klart. Nu ska jag ta ut degen med min hemmagjorda degeltång här, så att jag kan tumma över det i en muffinsform är detta. Och muffinsformen är gjord i plåt, så den smälter vid mycket högre temperaturer. Sista slagguttag så. Så är det dags att tumma upp. Och aluminiumet flyter väldigt fint, så det är bra värme på det. Och det tog nog nästan 10 minuter innan aluminiumet hade härdat helt i formen. Och så skrapar jag bort lite mer slagg det sista. Tror inte det har någon direkt betydelse, utan det är mer att det är roligt att pilla. Det bildas ju slagg så fort aluminiumet kommer i kontakt med syre, så att det återkommer ju. Men det här är resultatet. Det hade gått att smälta en omgång till med all ägg och kolen. Och här har vi dem. Jag ska väga dem sedan när de har svalnat så pass att de vill ta i. Jag tog igen här med handsken och de är lite väl varma för att hantera nu. Som man ser så ryker de handsken. Det var allt för idag. Tack och hej!